det på svenska? Eller ska vi ta det på engelska? För du var fullärd vid det här laget. Malgens avsked framfilar av någon dammig krogtrio när man sitter där och hungrar efter maler. Är du säker på det? Råd. Jag lyssnar. Det gäller en elev som jag haft. Precis som jag sa, vi kommer inte att följas åt i fjärde läsåret. Den officiella förklaringen kommer att vara upprepad frånvaro från under. Som barn väl ängslas då. Han som barn. En lyftkran förde dem en och en ner till en av marinens husbåtar som låg förtöjd in till dockan. Och där inne skedde så. Stig Santesson,